Ja, vad gör jag här? Jag är här och cyklar framförallt idag då. Nu har jag cykelhjälm på, men jag byter den hjälmen nu på lördag och kör mitt sjätte Gotland Grand National motorcykel då. Så det är det lite jag ska göra här. Det är väl det enda tillfället per år jag får vara motionär och inte vara tävlingscyklist då. Fast nu är det ju faktiskt tävlingsmotorcyklist då vi pratar om. Men det är jätteroligt att få vara här. Kul att få uppleva nummerlapp på ett annat vis. Så det är jättekul. Du växlar ju cykling med cross och har gjort det ganska länge. Ja, jag körde cross när jag var liten och sen slutade någonstans 97 tror jag, samtidigt som jag tog min första SM-medalj i mountainbike. Och sen så har jag haft ett långt uppehåll förutom lite sån här fiddler och man lekte lite grann. Sen så hade jag lite problem, ska jag säga kroppsliga problem 2015, och efter det så beslutade jag mig för att köpa en ny motorcykel och börja köra lite sånt igen för att kanske delvis för att slappna av och delvis för att må bra och ha träningsredskap och sådär också. Så att, det blir Gotland på lördag, 6 i rad, så det är jättekul. Och nu har du rullat lite grann på cykeln här idag, och hur ser spåret ut? Vi har tittat lite grann, man får ju inte cykla spåret och vi har varit på sidan och kikat lite grann. Det ser jättefint ut, det ser lite för bra ut ska jag säga. Det är torrt mot vad det brukar vara. Jag hoppas det börjar regna tills på lördag, men det ser inte ut. Så det är lättare faktiskt när det regnar här. Det blir lite bättre grepp i spåret. Så att, vi hoppas på regn, men det blir säkert bra i vilket fall.